Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gång Camping. Vi är strax redo att ge oss av mot västra Dalarna. För där finns Sveriges kanske vackraste fjällcykling. Och sen fortsätter vi till Norge och testar någonting som heter canyoning. Vad det är ska du få se alldeles strax, men mycket adrenalin blir det. Varmt välkomna! När tidningen New York Times skulle lista ett antal särskilt intressanta resmål så la man upp Dalarna på 44:e plats. Och visst finns det mycket att utforska i denna vackra del av Sverige. Jag hängde på mountainbiken på husbilen och gav mig av mot Rörbäcksnäs som ligger 45 minuter väster om Sälenfjällen. Här bjuds man på naturskön cykling längs fina stigar som passar alla nivåer. En av de drivande krafterna bakom de tillsammans 80 kilometer långa lederna är Mats Johansson. Jag bor ju uppe på fjället i Sälen här och vi har ju varit här och cyklat länge i 15 år någonting. Och sen för 2007, eller vi har ju vetat länge att det har varit väldigt bra cykling. Så 2007 så började vi att utveckla lederna som är nu. Och försöka binda ihop befintliga gamla stigar och göra nya stigar för att få ett bra nätverk av leder. Det vi har försökt göra nu när vi har utvecklat området här är att vi har försökt få att du ska kunna komma hit utan att hitta och köra efter de lederna. De ska vara så bra märkta så man kan åka utan karta och bara följa de uppmärkta pilarna. Och det är ganska unikt i Sverige att ha så bra märkt så att man inte behöver ha någon lokalkännedom för att hitta. Vi har ju allt möjligt. Vi har en ås här borta vid Vallsjön som är otroligt fin. Där stigen går högt upp över vattnet som slingrar sig fram. En gammal stig som är en gammal vandringsväg. Sen har vi väldigt tajta partier där man knappt får igenom styret mellan träna. Man får en väldig fartkänsla när man åker för träden står så nära. Sen har vi har slingor som går så man har lite utsikt upp mot Sälenfjällen. Sen har vi som ni ser här runt omkring med vitmossa, fina stigar. Ser det nästan ut som det är snö även på sommaren om man tittar bort i skogen. Det är knappast förvånande att Rörbäcksnäs anses bjuda på några av landets bästa cross-country-leder. Naturen är både varierad och vacker och stigarna relativt snabba. Att cykla här är gratis eftersom arbetet med lederna har utförts av ett hängivet gäng på ideell basis. Hur ser framtiden ut för Rörbäcksnäs och cyklingen här? Berätta. Vi kommer ju fortsätta och utveckla lederna. Kommer vi göra och försöka få det ännu bättre. Och det kan tillkomma service vid starten och allting. Och vi ska ju utöka antalet leder. Sen tror jag inte vi kommer utöka det så mycket. Utan jag tror att det är ganska lagom för några dagars åkning. Sen har du ju Sälenfjällen ligger väldigt nära. Där finns det också leder. Och vi kan ju åka på flera ställen runt omkring här. Så hela Sälenområdet kommer ju öka. Har du ingen egen cykel så finns gott om uthyrningsställen i Sälenområdet. Säsongen sträcker sig vanligtvis från maj till oktober. Då är vi framme på kvällens lägerplats. Det är Kläppens camping och man ser faktiskt skidsystemet här bakom mig. Och här så rinner Västerdalsälven också förbi. Jättevackert. Jag är lagom mör i benen efter en dag i Rörbäcksnäs. Har antagligen hjälmfrisyr också, men det gör ingenting för vi har haft en toppendag. Så nu har jag laddat med pasta för imorgon väntar ett nytt äventyr i Norge. Medan jag laddar batterierna inför morgondagens äventyr så ska ni få njuta av världens kanske hårdaste husbilar. De allra flesta fordonen på den här mässan är naturligtvis gjorda för att gå på vanliga vägar. Men om du är sugen på att köra lite mer offroad så kan ju det här vara någonting för dig. Kaxigare husbilar än de från Hartmann och Hühnerkopf är svåra att hitta. Men tyvärr lär de bli sällsynta på våra svenska campingplatser. Dels så är de tänkta att användas i betydligt brutalare miljöer. Och dels så kommer nog de flesta att tycka att det är lite för många nollor på prislappen. Den här kinesiska kunden har specialbeställt sitt fordon för att campa i Tibet. Och priset?
5,9 miljoner. Efter en skön natt på Kleppens camping så kör vi över gränsen till Norge. Här ska vi prova något som kallas för canyoning. En aktivitet som innebär att man följer en forsande älv och omväxlande klättrar, hoppar och flyter med de brusande vattenfall som finns på vägen. Efter 2 timmar så är vi framme vid målet, Röafallen, strax norr om Trysil. Då får ni vara hjärtligt välkomna till Nordäventyr och canyoning här i Röafallen. Nu väntar 2,5 timmar med riktigt häftigt äventyr. Man måste nog ge sig den på att man vill klara någonting för sig själv. Peka på den sidan, eller där. Det är en riktigt kul utmaning med olika nivåer. Så när du kan testa på att vara i vatten utan att det är jättekallt och få hoppa riktigt höga hopp. Området här är ju väldigt unikt med den här vackra naturen och de här naturliga rutschkanorna och vattenfallen som finns. Det är ju väldigt få ställen där du har så många vattenfall i följd. Och det är ju också ett unikt ställe där vi faktiskt kan gå in i vattenfallen och ner och åka ner här och utnyttja den här naturen och göra just canyoning då. Att få flyta med forsen, bli ett med vattnet, hoppa i vattenfall, spränga gränser du inte trodde att du skulle klara. Vattnet är friskt och kristallklart, bara att ta sig en slurk när törsten sätter in. Fördel med just säkerheten det är ju att vi är aldrig instängda här som på många andra ställen i Frankrike eller Korsika, utan vi kan ju alltid gå runt det här. Och det är det som gör att säkerheten blir väldigt hög. Generellt så flyter vi med strömmen, vi hoppar ner i djupa pooler, vi går in under vattenfall, simmar ner under vattenfall och försöker helt enkelt ta oss så mycket som möjligt längs älvens väg ner. Det är naturens eget äventyrsbad helt enkelt. Hoppen ner i vattenfallen varierar mellan 5 till 12 meter, så vill man bjuda sig själv på en rejäl omgång med fjärilar i magen, omgiven av en miljö som är som hämtad ur en sagobok, då är canyoning den perfekta aktiviteten. Enda kravet är att du är fyllt 14 år och är simkunnig. Ja, då är äventyret i Norge slut för den här gången och programmet också faktiskt. Men Gone Camping är snart tillbaka, så vi ses antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Hej så länge! Mountainbiken hyrde vi på Kaisers skidbord. Cykellederna ligger i Rörbäcksnäs. Canyoning-arrangören var Nordäventyr. Och under vårt besök så bodde vi på Kleppens camping.